por ahí. Es frontería el suyo. Yeah.
Säkert om man har stannat eller inte. Nu är batterierna på. Nu har batterierna inte bra kyla. Jag tror det är där minus 15 nu. Man har för mycket. Ja, då var snabb av oss. Det är kul. Ja, det är på fasen med foten. Cykelbroar det där. För mountainbike. Börjar bli trött i armarna. Ja, som ni ser så har vi kört på outdoor. Det är 4K 30 frames per second. Ja, så lite sharpness är på medium och så är det GoPros color. Ska vi byta och se om vi kan göra det. Det här kanske till och med. Se vad jag gör. Ta den där. Jag tror jag kör på standard. Det är så inte att det är exakt lika bara. Boost. Hög auto. Just det. Sen kör vi lite andra settings som vi körde nyss. Vi ser om det blir någon skillnad. Kul. Så, kan vi se om man startar. Får vi ta lite lugnare så jag inte kommer att förfrysa mina ögon. Jag tårar mig redan. Jag var inte beredd på att det är jättekick. Det här gjorde fan mig hårt. Oj då, det var sådär till och med. Det var typ bara sten. Ingen bär det helt alls. Som sagt, man får vara försiktig när man inte kör skoter på när det är lite snö ute.
Exakt allting kan gå åt skogen. Ett av en stubbe, sten, rådjur, träd. Det är ännu lite svårt att prata för sig själv. Speciellt om man lägger ut tungan och tittar på det. Men. Jag tycker det är roligt att klara, filma och redigera. Det är roligt att få lite tittare också. Tråkigt om ingen ska kolla på det. Jag såg häromdagen att jag hade 2 följare på YouTube. Det är roligt. Bättre än ingen. Jag vet inte hur länge de har varit där. Jag vet inte om det är mina 2 barn eller jag har 3 barn. Men jag kan inte 2 utav det. Det kan ju vara mina söner som är prenumeranter. Skulle det vara roligt om det var någon annan? Skulle det vara någon annan som har prenumererat på den här kanalen och ser det här och inte är någon utav mina söner, så får ni gärna skriva det. Det var roligt. Känn av armen lite grann från igår, min egen arm. Vart 2 mil körning. Och sen på nyårsafton så var vi och spelade bland annat dodgeball. Och kastade dem i hägrarmen. Jag har ont i armbågen, ont i axeln. Det här kunde ha gått dåligt och det var någon sten där jag landade. Men det gick bra. Det är snart 5 mil i år, eller den här säsongen i alla fall. Jag körde 35 mil i fjol. Jag tror att vi kan få ett rekord i år. Det var roligt med ett dubbla åtminstone. Det ser lovande ut. Om ingenting går sönder eller att jag går sönder, man vet aldrig. Tiden får det. Det var vi varmt så händer då. Måste sänka. Biokänsla. Här har vi lite andra settings. Ska vi gå igenom. Hög slutare. Lite vit balans. Sätt.
skärpa och färg. Så det är så mycket som är av. Och sen tänkte jag visa bara den där som spelar in ljudet. Ja, vi fortsätter. Ja, nu är vi inne på tredje och sista batteriet. Jag såg att det inte var så jättemycket ström i det här. Vi får se hur långt vi tar oss. Ja, det ser väl. Det är inte så långt hem heller.